Fick revansch för torsdagens match och fick du se det du ville se när du satte dig på bussen här i förmiddags? Verkligen. Jag tycker vi gör en bra prestation idag. Tycker jag verkligen. Och vi höjer oss från matchen sist och höjer upp intensiteten i vårt sätt att spela. Tycker vi flyttar pucken på ett bra sätt. Vi flyttar över stora ytor. Vi gör två målen på det sättet som vi har pratat om innan. Så att, jättekul att se. Kul att se Åge tillbaka i målet. Gör några riktigt bra räddningar i slutet. Solid lagspel idag tycker jag. Vi kämpar för varandra och riktigt solida. Du efterlyste ju 10-15% jämfört med torsdag. Var det de 10-15% du fick se och ett lite rakare spel? Precis, det är väl det som är skillnaden tycker jag. Om man tittar på de här matcherna så ser man hur lite egentligen det som behövs för att det ska vara edgier i vårt sätt att spela och lite spetsigare, lite rakare. Så att, jag tycker man ser en ganska klar skillnad från torsdag till lördag. Vi kommer tillbaka två gånger om i matchen. De tar ledning med 1-0 och 2-1. Ni visar återigen att ni inte låter dämpas av det. Ja, men än en gång så tycker jag att killarna spelar tålmodigt. Vi spelar konsekvent. Vi spelar efter de ramar och riktlinjer som vi har pratat om. Och gör man det över tid så kommer det gynnas och du kommer få betalt. Och det får vi idag, så det är jätteskönt. Och slutspelsdrömmen lever ju faktiskt in i det sista här nu för er. Ni har satt er i en helt okej läge, måste man ändå säga, att ni har allting att vinna inför slutomgången. Ja, men precis. Och det var ju lite det vi hade som känsla efter Rögle-matchen. Vi pratade om att vi har läge fortfarande på slutspel och vi ska gå fullt ut för det. Om ni nu tar ett slutspel och ni går in som tionde lag och tar er vidare från åttondelsfinal, hur mycket tänker du på att det här skulle kunna bli en kvartsfinal? Jag anar svaret, men jag ställer ändå frågan. Precis. Om, vi ska säga om, och om finns inte, det har vi ju lärt oss. Men om skulle finnas så hade det varit jättekul.